Fia Evald, vem är du? Ja, jag vet inte riktigt vem jag är längre. Jag har ju en ganska lång bakgrund. Jag var ju historiker från början, blivande läkare från början och skippade allt det här. Och har jobbat nu väldigt mycket med arkivfrågor, informationshanteringsfrågor. Men de senaste 25 åren har jag varit informationssäkerhetsexpert och jobbat med informationsförvaltning. Och skrivit, dividerat och informationshanteringsfrågor i samhället. Fia, du beskriver att vi ofta beskriver digitaliseringen som en ofrånkomlig process som man kan mäta mognad hos nationer och organisationer utifrån ett mål som finns och att du tycker att effekten av det, eller du skriver att effekten av det blir att vi uppfattar det som en rörelse som vi inte kan välja, utan vi ska bara följa med. Berätta, vad tänker du kring det? Ja, det är ett förhållande just till digitaliseringsfrågor. Jag har ju jobbat väldigt mycket med digitalisering. När jag jobbade på MSB så satt jag med i e-delegationens arbetsgrupp och varit med i utredningar och så vidare. Och då framställs det här som en rörelse som inte går att påverka, som vi är utestängda ifrån som samhälle. Det här har gjorts till en opolitisk fråga, en opåverkbar fråga. Det är en väldigt liten åsiktskorridor som har synpunkter. Jag brukar roa mig med att titta på Vitalis, vilka som deltar i Vitalis och gör något sociogram. Att det är samma människor som pratar med varandra som reser omkring som ett resande teatersällskap. Och nästan är så här, yes, vi peppar för digitalisering och AI. Vi har inte ett kritiskt förhållningssätt som vilken annan verksamhet som helst. Och vi andra är utestängda. Vi har inga plattformar att träda in. När jag tittat exempelvis på de politiska partierna, vad de har för program i de här frågorna. Det var ingenting, det var löjligt. Det var så här, vi vill ha bredband. När jag tittar förra riksdagsvalet. Vi kan alltså inte komma in i den politiska världen. Det finns ingen journalistik som kritiskt granskar de här frågorna och visar att det finns olika alternativa lösningar. Teknik har inte en dimension. Vi kan välja hur vi vill använda det, men just nu får vi inte välja. Vi är inte inbjudna i samtalet. Och hur kommer det sig, tror du? Ja, jag tror att det finns väldigt starka krafter i den här. Jag skulle vilja säga då, för att hårdra det hela, att det är väldigt mycket en leverantörsdriven och arbetsgivardriven utveckling i det här. Där man har ställt det här utanför det politiska sammanhanget. För om man tittar vilka som är de mest ivriga förespråkarna som deltar på alla konferenser och så är det ju företagsrepresentanter, det är arbetsgivarrepresentanter som SKR, Almega och så vidare. Men det finns väldigt få som representerar andra intressen och som kan påverka hur ska vi använda det här goda som vi får av tekniken, som är ett samhälls... Jag vill helt enkelt ha en mer samhällsdriven utveckling där vi alla kan vara med och välja hur vi ska använda det här goda. Inte bara att leverantörer ger oss och driver på det här. Om man då läser igår så hade ju Roland Paulsen en väldigt intressant debattartikel eller redovisning i DN om hur Vinnova som någon slags lobbyorganisation tillsammans med AI Sweden går in och försöker påverka forskningen för att bli mer positiv till AI och att den skulle kunna reducera arbetskraftsbehovet, fast det inte är så. Så jag känner att vi lever i en töcknvärld med väldigt mycket konstiga sanningar som inte kritiskt granskas. Och det skapar en väldigt olustig situation, tycker jag. Jag inledde med att fråga Maja varför det blir så att politiken, vi har också haft en del samtal, vad vill politiken med tekniken med Future of Democracy till exempel, där vi samlade politiker som då skulle vara specialisterna på digitaliseringsfrågorna inför senaste valet. Och jag håller med, det var ju väldigt vitt skilda frågor man drev, mycket bredbandsfrågor och andra frågor, men också att man generellt var ganska dåligt insatt. Hur ska vi som medborgare säkerställa att våra politiker ser hur viktigt det här är? Vad ska vi göra? Jag tycker att vi måste ju kräva mycket mer och vi måste skapa oss plattformar. Det finns inga plattformar idag för att diskutera de här frågorna. Vårt lilla pytteföretag gjorde en liten konferens förra året bara för att det här är så viktiga perspektiv. Men vi är ju inte Microsoft, vi har ju inga sådana intressen. Vi har ingen möjlighet att påverka den vägen. Utan det enda är ju att påverka den politiska vägen och ställa politikerna till svars. Och jag tänkte så här för väldigt catchy, att det är egentligen tre P:n som måste vara öppna och som måste diskuteras öppet. Det ena är prioriteringar. Vi måste visa att det finns olika prioriteringar att göra. Till exempel EODS, som är det europeiska e-hälsoområdet som nu har beslutat. Det är ju en prioritering av multinationella läkemedelsföretag och den inre eller sjukvårdsmarknaden på bekostnad av multisjuka äldre i stället.
om man då skulle hårdra, den typen av prioriteringar måste ju upp. Och man måste också ha en planering som är genomskinlig. Vi måste kunna se vad är planen. Men vi kan inte bara säga att vi ska bli bäst i världen på ditten eller datten. Utan vi måste ju visa vad är planen. Hur ska vi förhålla oss? Hur ska vi kunna påverka den här planen? Och då, det blir, leder ju till det tredje P, politiken. Att vi måste kräva att det finns olika politiska inriktningar som vi kan rösta på. Som ger olika politiska utfall. Olika prioriteringar. Där jag kan välja. Jag vill prioritera åldringar i stället. Framför multinationella läkemedelsföretag helt enkelt. Och mycket, vi har ju varit inne på lagstiftningsområdet och just när det kommer till de digitala frågorna så är ju mycket av lagstiftningen faktiskt kommer ju från EU som påverkar våra digitala vardagar och liv. Och vi vet att relativt få människor i Sverige, om man jämför med riksdagsvalet, det röstar ju och är insatta i de här frågorna. Och det är ganska svårt också att få en bild av var partierna står i de här frågorna. Så det kan vi väl ta med oss att de får bli ännu bättre på, tycker jag. Ja, och jag tänker att det här påverkar samhällsutvecklingen på ett större plan. Jag är ganska förtjust där med kassa, känsla av sammanhang. Och det här när vi upplever att vi är maktlösa, att vi inte kan påverka de här som man samtidigt säger jätteviktiga frågorna, men du är utestängd. Det påverkar ju alla människors känsla och sammanhang. Det bryter ner det här med tillit och allt det här som vi pratar. Så det här är ju viktigt på en djupare nivå också.